knäpp henne direkt och åkt rakt igenom. Hur lever vi? Nej, bansa inte upp på mig. Lasern, kom igen. What the fuck? Till målet! Hallå, välkommen till en video. Du gör med Rockström. Ska köra lite mer Guts and Glory. Men okej, innan jag startar den här videon vill jag såklart ge shoutouts till mina nya medlemmar. Och de som har blivit medlemmar sen den senaste videon är Glenn Björklund, Withers, Heidi Alanko, Vem är jag? Johannes Abraha, Mustafa Assad, Cribe, Leon Dream, Camilla Jansson och Joakim Algefalt. Tack så otroligt, otroligt mycket för att ni blev medlemmar på min kanal. Det sätter mig verkligen så otroligt mycket med att fortsätta med YouTube. Och jag prenumererar såklart på alla mina medlemmar. Om ni också skulle kunna prenumerera på dem hade det verkligen varit så otroligt snällt av er. Länken till deras kanal finns i beskrivningen och ni kan ju såklart ångra er i framtiden. Men okej, ni tillbaka till videon. Så nu är det äntligen dags att köra spelet igen. Alltså ni förstår verkligen inte hur otroligt exalterat jag är att köra spelet igen. Och för er som inte riktigt minns vad det här spelet går ut på, så är det helt enkelt Happy Wheels i 3D. Och det är egentligen allt ni behöver veta förutom att det här spelet är helt crazy. Och jag vet inte varför, men idag blev jag otroligt peppad på att köra det här spelet igen. Så det är precis vad vi kommer göra idag, hörni. Men hörni, nu har det ju varit drygt ett år sedan vi körde det här spelet senast. Och det betyder ju att jag kanske är lika rostig som en freaking plåtburk när vi kör det här spelet igen. Men hörni, vi får väl helt enkelt hålla tummarna på det bästa. Och så får vi hoppas att vi fortfarande är de Guts and Glory-legendarerna vi var förr. Men okej, hörni, idag har jag faktiskt inte så mycket mer att säga. Då tycker jag att vi hoppar tillbaka in i Guts and Glory. Och så får vi se hur freaking crazy den här episoden blir. Men okej, så är vi tillbaka i Guts and Glory. Och ni här har med den här freaking menylåten igen. Alltså bara lyssna på det här. Den får mig på riktigt att vilja gå freaking super Hon är det redan gått för långt. Hon är det, så otroligt skönt att vara tillbaka i den här menyn. Bara kolla på den här episka scenen. Han bara sitter där och, just det. Jag måste göra det, förlåt hörni. Men hörni, vi får väl se det som något positivt. Vars ben överlevde liksom. Varför vara ledsna liksom? Det är bara han som dog och barnet som dog. Men okej hörni, som ni säkert märker kan jag verkligen inte vänta på att spela det här spelet igen. Så det är precis vad vi kommer göra hörni. Och hörni, om ni tycker om den här videon så har den prenumerant verkligen, verkligen uppskattas. Vi trycker på play, vi trycker på official tracks. Och så tycker jag att vi fortsätter där vi slutade. Och jag tror att det var Desert Legend vi var på. Fast hörni, Child's Play minns jag aldrig att vi har spelat. Och jag tror faktiskt att det var så att jag tyckte att det lät för lätt för att jag skulle spela det. Men idag är det dags att köra hörni, så here we go. Och hörni, från vad jag kan se på de här bilderna så ser det inte så freaking lätt ut. Liksom, vad fasen är det där? To Infinity. Jag tror att vi får se det när vi kommer till den banan hörni. Men den första banan vi kommer köra nu är The Hill. Tack och till Kuffa Kullen, men vad hittar de när de kom upp dit? Troligen kropparna av dem som precis stod på berget här för några sekunder sedan. Jag tror väl att vi får se det hörni. Då går vi in på den här banan. Och here we go hörni, nu är det dags. Så tycker jag att vi kör igång hörni. Och just det, vi får välja karaktär med. Vi får antingen välja på John och Jimmy eller Jack och Jill. Det stod ju faktiskt Jack och Jill på banan, så jag tror att det är ganska självklart att vi väljer dem hörni. Och just det, men vi får också välja hatt hörni. Jag antar att vi väljer en kon som hatt, there we go. Och så väljer vi dem. Och här är vi tillbaka i spelet hörni. Och de åker redan baklänges. Inte något fel håll. Men okej hörni, då börjar vi väl helt enkelt cykla upp för det här berget. Vi har massor med fina rada blommor här och luktar inte så jäkla gott, men det får vi väl jobba med. Okej, så svänger vi runt här. Har vi den första lilla mini-checkpointen, eller vad man vill kalla det. Ta skiten. Oh. Du får hålla i dig bak nu. Och det kommer redan målar. Det här var inte en så freaking lätt start, hörrni. Jag är inte redo för det här. Kolla inte bakom dig. Åk upp här. There we go. Och här har vi den första checkpointen. Håll i dig. Okej. Okay. Hon håller i alla fall i sig det. Hon lever väl. Sågar. Freaking sågar, åh nej. Okej, ta det lugnt, du vill inte åka för bort där. Okej, ta det lugnt, åk nu. Är det där hans nacke där? Oh. Hans nacke har blivit förlängd. Okej, då försöker vi väl här igen då. Jill där bakom, du får hålla i dig den här gången. För att nu går det lite för insane här. Vi förlorar benet och armen. Men det kan vi väl leva utan. Hon försvann. Kör nu, ingen existerar. Hon lever fortfarande. Nope. Och just det, vi kan boosta med. Åh nej. Hon är borta och vårat ben är borta. Men det är väl lugnt hörni, bara kör. Första banan. Och det flyger livsbiner eller vad fasen det heter. Okej, 87 försöket gilt. Och det gick ju bra som helst. Ta stickpointen bara. Please. Okej, ta det lugnt. Vi tar det inte lugnt alls. Hur lever vi? Hur lever hon framförallt? Jag klarar inte av det här. Kom igen, ta den. Såga på marken. De bara försvinner. Hon är legendarisk. Hon blockar skiten med sin vänstra hand. Cykelskiten. Okej, kan vi klara det här lika smutt som innan? Gissa om vi kan. Nu gäller det bara att vi tar oss till freaking målet här då. Dodge de här sågarna. Hur bra som helst. Det gjorde inte hon dock. Så rest in peace. Men då fortsätter vi. Det finns bilar här. Det där ljudet.
Nej, dance break. Alltså förlåt hörni, jag vet inte vart jag fått den här energin ifrån. Då kom vi på den 313:e platsen. Det är en riktigt bra start hörni. Okej, då går vi väl till nästa bana då, som heter Playing in Traffic, leker i trafiken. Ni går som i trafiken. Det är väl dags att testa den här banan då hörni. Och vi väljer väl helt enkelt Jack och Jill igen då. All right, då kör vi igång då hörni. Åh nej, vi är verkligen mitt i trafiken och de kör konstigt som fasen just nu. Haha, vi kör väl bara. Varför står de och dansar där bakom? Vi är så akta bilen, akta bilen. Jill, akta bilen. Jack, akta bilen. Kör igång, kom igen. Akta dig bakom ambulansen. Skjut. Och så kör vi. Det är då vi kör. Det är då våran tid är. Det är då våran tid är. Och skynda. Tackar du. Ge mig checkpointen. Hon är borta. Det är lugnt, det är lugnt. Ta bara checkpointen. Vi har den. Okej. Okej, det kan vi faktiskt starta om med Jill. Oh my god. Vad är det här för skit? Det är landsminer överallt, eller livsminer, vad fasen det heter. Jag har fortfarande inte lärt mig vad det heter. Kör bara långsamt här, kanonen bakom dig, försök att inte tänka på det. Och ta den, var ska vi nu? Var ska vi nu? Vi ska hit ner. Ta den, ta den. Vi lever, vi lever, vi är legendariska. Kom igen, ta den, ta den, ta den. De svänger så här. Okej, hon verkar vara borta, men hon stör mig egentligen bara. Oh my god. Okej. Oh my f. Vi kör, vi kör. Vad tänker jag? Konen sitter kvar håller jag på att säga. Nu sitter mitt huvud kvar. Och inte tarmarna heller för den delen. Okej, lyssna, planen är att köra i mitten av vägen. Inte att köra i mitten av bilen. Fortsätt för den här vägen. Håll samma strategi. Och det verkar funka hur bra. Oh my god. Jill, håll i dig. Håll i dig Jill. Håll i dig Jill. Och Jack, du med. Här har vi målet. Okej. Jill klarar inte, men du gjorde den här random freaking tanten. Och ni är verkligen för legendariska på det här. Tack för nästa bana som heter Hit and Run. Jack och Jill ska gå till affären, men inte visste de att de har bilar efter sig som gör det här en svår utmaning. Härligt, tack för den positiva inställningen innan jag kör. Och så vill jag gärna ha konen. Och så kanske vi ska köra med John och Jimmy den här gången för att skapa lite variation. Och så får vi se hur svårt det ska vara att komma till affären. Det är en bil efter oss, den har redan gått sönder. Två bilar krockar i varandra. De är... Yes! Okej, det visar sig verkligen vara en utmaning. Då tycker jag att vi kör runt här istället. Upp på vägen. Kanske lite dumt för det här bilar egentligen. Och... Look at his lips! Okej, vi tar väl den här vägen igen då. Hon är den här verkar säkrast i alla fall. Oh my god. Fortsätt köra. Håll i det nu, Jimmy. Han håller verkligen i sig. Förutom att han inte håller i sig överhuvudtaget. Han är typ fastklistrad i sätet. Vi har kommit otroligt långt nu. Vi kan inte förlora nu. De är överallt. Det blir där. Det blir där. Det blir där med. Åk från sida till sida. Åk zigzag. Hur fick han studsen på 8 meter? Kom igen. Ta det bara igenom här. Och igenom här. Okej. Kom igen. Kör, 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 kör. Jimmy, Jimmy håll i dig. Håll i dig för ditt liv just nu. Håll i dig för ditt liv. Det här kan vara våra sista moment. Jag vet inte. Förhoppningsvis inte. Du kan inte få plats där. Please. Please. Vi tog oss till shoppingcentret. Oh my god, bilarna, ni kan ta oss nu. Ni kan ta oss nu, jag kommer in checkpoint. Bara, ta mig nu då. Han kommer ändå bara döda mig, jag har tagit en checkpoint. Men inte, allting på samma försök hörni. Vi dör inte i den här staden, vi gör allting på samma försök. Oh my god, kolla på det här spåret. Vi kanske kan se lite ganska väl vart vi har kört. Oh my god. De är överallt, de är på riktigt överallt. Kör bara bort målet, please. Vi gör det här på samma försök hörni. Se och lär, kolla. Kom igen. Har ni sett något snyggare? Oh. Det verkar andra folk ha gjort. Vi kom på 7000:e platsen. Men vi klarade i alla fall banan och det är det som räknas. Då tycker jag att vi kör nästa banan som är The Construction Zone. Någonting väldigt stort håller på att byggas i Happy Valley. Men vad kan det vara för något? Jack och Jill skiter i varningarna för att kolla. Det kanske inte är det smartaste valet hörni. För jag menar om vi kollar på den här bilden. Det finns freaking metalldingelidonggrejer i det där huset. Vi vill inte in dit. Men hörni, antar väl att vi inte har någon val då. Då kör vi igång här. Och så vill vi såklart konen. Och så kanske vi väljer Jack och Jill igen hörni. För de verkade faktiskt vara lite snabbare. Och här är vi tillbaka i den här fina stan med en truck framför oss. Ursäkta mig. Okej, åker runt här. Håll i dig. Oh my god. Redan. Ja. Okej, försök två, ta det lugnt den här gången. Åk bara långsamt. Ta den. Och nu måste vi hit ner. Okej, hur åker de här truckarna just nu? Vad är det här för stad? Okej, åker runt. Där framme har vi construction zonen, ja hörni. Och det är där inne de här freaking dingledong metallgrejerna finns. Here we go. Oh, Jill är redan borta. Okej, då får vi väl helt enkelt uppleva det här utan henne.
livslandsgrejminer. Okej, ta det lugnt. Åk riktigt långsamt runt om här nu. Om de här tippar är vi körda, hörni. Om de här tippar är vi körda. De finns på lådorna. Det här kommer sluta dåligt. Eller kanske inte. Vi får hoppas på det bästa. Tack vare att Jill inte var med oss så klarar vi det där. Okej. Varför finns en wrecking ball på det här stället? Och hur lyckades vi överleva det där? Kom igen, ta den. Åk runt. Åk runt. Åk runt. Och se på ett. Ta den lugnt. Ett försök. Ett försök, Martin. Det är där jag heter. Vi kan inte se på namnet. Kolla en gång till. Aj, jag slog i huvudet. Och jag slog i huvudet i spelet med. Okej, ta det långsamt. Det är helt lugnt. Bara ta det långsamt. Om vi håller oss här är vi helt säkra, ja. Så smart var jag, ja. Här har vi metalldegen enligt de grejerna. Okej, ta det lugnt. Jill, håll i dig nu. Du har ganska tur för att du är så långt ner. Men jag har inte lika tur. Jag menar, jag har ju en kum på huvudet. Men jag vet inte hur mycket den kan hjälpa mig, hörni. Nu kör vi, vänta. Kolla på den här tajmingen. What the freak är det som låter just nu? Oh. Det pågår en ritual. Okej, försök nummer två. Vi kör precis nu. Precis nu. Oh. Skrik inte, då skriker jag. Kan vi på något sätt släppa Jill, eller? Det såg ut som att vi freaking kunde göra det. Kunde vi på riktigt släppa henne? Vi kan göra det. Förstår ni hur bra det här är? Förstår ni hur legendariskt det här är? Det där är inte lika legendariskt dock. Okej, nu vet vi definitivt vad vi ska göra varenda om nu. Släpp henne och så åker vi våran fina lilla färd. Kom igen, att vi inte dog precis är sjukt. Jag har hört att taktiken ska vara att alltid hålla sig på vänstersidan, hörni. Vänstersidan är alltid bra. Bara boosta igenom, bara boosta igenom. Kör högersida-taktiken. Högersida-taktiken har aldrig failat dig, Martin. Förutom nu, men nu är det sista gången den failar mig. Kolla på det där, legendariska. Legendariska, sågarna dock. De är inte lika legendariska. Please, in i checkpointen. Där har vi den, hörni. Okej, då är det dags att åka upp här. Det här kommer dock säkert inte sluta bra. Jag vet inte varför vi har fått för oss att åka upp där, men jag antar att vi gör det ändå. Och så kör vi upp här. Och hon kanske inte ville hänga med på den här resan i andra tanken. Upp hit och ta checkpointen. Hon verkar vara ganska rad just nu, hörni. Okej, kör bara runt de här sågarna. Vart åker vi? Oh, rakt ner. Det kanske inte var så smart att ta med henne. Oh. Hon är död. Att vi lever är helt sjukt. Åk in. Jag råkar starta om. Okej, släpp henne direkt. Jag sa inte släpp huvudet. Släpp henne direkt och åk rakt igenom. Hur lever vi? Okej, Anton vill att jag inte kan tacka nej för det. Okej, åk igenom där. På riktigt och hur lever vi just nu? Vi är bara ben just nu. Den där vinsten var det bästa jag har gjort. Så vi lyckades helt enkelt överleva Dingelidong-grejerna och vi hamnar på plats 6000. Men hörni, nu är det dags för det jag inte såg fram emot. Nu är det dags för To Infinity. Jag vill inte vara här uppe, hörni. Vi är inte en freaking helikopter. Och vi kan välja på alla nu. Vi kan välja Earl. Hörni, för er som har sett på de tidigare episoderna, vet ni hur legendarisk Earl är? Han ska ha den här hatten, det är Earl-hatten. Och så kör vi igång. Vi är verkligen här uppe just nu, hörni. De tror verkligen att vi är en helikopter. Okej, okay, det ser bara ut som att vi har en sak att göra. Och det är att åka rakt fram. Wish me luck, honey. Så får vi se hur det här går. Använd boosten och kör direkt. Kom igen nu. Oh my god. Okej, okay, startdämpningen. Snälla startdämpningen. Vi kanske kan på något sätt rulla ditbort kanske. Eller... Okej, ni, planen är att landa rakt på vinsten. Jag vet att det kanske låter helt sjukt, men det är vad vi måste göra, hörni. Den är precis där nere. Vänta lite. Vänta lite. Okej, det där var riktigt långt ifrån. Det var ganska långt ifrån. Varför står de och freaking hoppar där nere? Den här scenen är ingenting att vara glad över. Okej, ni, taktiken heter sidoflips. Det går inte ens att göra skiten. Jo, kolla, kolla. Vi kan typ göra sidoflips. Okej, hoppa ut. Okej. Om vi bortser att vi splittrade oss på mitten och att den körde på oss, var vi så här nära. Där. Please, please. Det där är så freaking nära. Hoppa dit. Nästa. Vad hände precis? Jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Kom igen, hoppa av, hoppa. Vi åker bara lite över hörnet, sen måste vi. What? Det fanns en hemlig ramp där. Det kanske inte hjälpte oss så jäkla mycket. Jag vill inte se på det här. Oh my god, har ni sett något mer perfekt? Ja, det måste ni ha gjort, för det där var skit. Och det där var ju såklart för dåligt. Eller? Det var det. Kom igen, kom igen. Så. Kom
igen. Kom igen. Det ser ju bra ut. Men du, där har vi den. Där har vi. Okej, nu har jag en liten plan. Jag kommer boosta skitmycket. Och så fort jag är över den så släpper jag taget. Så släpper jag taget. Se mig falla ner till marken och dö. Och så hoppar vi fram precis när vi landar. Oh my god, please. Jag tror faktiskt att jag kommer försöka med en annan karaktär, för det här är alldeles för svårt. Jag har inte velat att vi kan köra med Zoe. Hon var också legendarisk, hörni. Och fast nu har vi fel hatt. Konhatten är det som gäller. Okej, sådär, nu har vi Zoe, hörni. Nu får vi se hur fucking bra den här tjejen är. Kom igen. Så där, ner, hoppa av där. Och så ska vi se, första försöket. Nej, Pedro, ni levererade tidigare. Kan ni leverera nu med? Please, leverera. Leverera. Kan Jack och Jill klara det här? Då blir jag chockad. Då ger jag upp. Då ger jag upp på den här. Nej. The Jang family dock. De har ju en sån jäkla stor landningsyta, så om vi inte träffar det här då vet jag inte, hörni. Och så hoppar vi fram. Och så hoppar vi fram där. Vi dog och klarade på samma gång. Det blev blodbad dock. Och den spelar i slow motion, vilket låter skitläskigt. Jag vet inte om jag ska vara glad över det där slutet. Dock tror jag faktiskt att det här var den sista banan i det här kapitlet, eller vad man ska kalla det. Det var roligt, den här har vi redan kört. Okej, då tycker jag att vi backar ut från det här. Och så kör vi de andra banorna som vi inte har kört än. Backa ut från den. Så vad har vi kvar? Vi har Man on the Run kvar. Så vi börjar alltså det här kapitlet med den svåraste banan. Det här ser jag fram emot. Ser ni den där bilen med era egna ögon? Okej, vi får väl se hur det här går då, hörni. Då ska vi se här. Vi kan välja på The Young Family, Pedro eller Junior. Av dem är det faktiskt Pedro, lätt min favorit. Så vi väljer väl dem och vi har fortfarande konen på oss. Hur jäkla bra som helst. Det här ser inte så jäkla kul ut. Dock åker alla rakt. Det spikar i marken. What? Vi ligger ju bara och chillar så här. Han ska nysa, det är bra under de här tiderna liksom att täcka över. Vad är det som ligger på våran bil? Okej, försök nummer två. Kör på den vänstra sidan. Den vänstra sidan har aldrig förlorat oss förutom med de där dingelidong-grejerna. Kör på den. Åh nej. Vi har fått punka. Åh, hans huvud. Han ska vara så glad att han har en kon på sig. Vi sitter fast. Vi sitter lite i kris just nu. Vi sitter lite i kris. Snacka om kris. Oh my god. Herre min gud. De är ruthless. Hur ska man ta sig ut? Tasa. Backa. Gasa, backa. Kaktusen rullar. Hon är för att det är ganska klart att säga att vi sitter 100% fast här. Då får vi hoppa ur. Oh. Alltså, kolla på det här. Som jag sa tidigare, de är ruthless. Kolla, det finns laser och allting. Jag vill inte det här. Kom igen då, högra sidan, don't let me down. Det var så här vi klarade de grejerna. Oh, det kan vara så här vi klarar de här med. Vi har med all våran boost dock. Så det kan vara slutet. Men förhoppningsvis inte. Kom igen, vart är de? Kommer de? Please. Oh my god. Oh my god. Jag vill inte. Oh my god, please. Vi har inga däck kvar. Det är ju freaking grejer på marken. Är det några bakom oss? Det var det. Vi är döda. Nej, vi lever ju, ser ni? Våra huvud ligger verkligen inte vid sidan av kroppen där den egentligen ska sitta. Okej, kör zigzag runt hela stället. Jag har redan punkat på mina däck, vilket jag inte antar är så bra. Men det där är bra. De är på väg, dodgea. Oh, vi kan inte svänga så jäkla bra. Oh, men vi kan drifta bra. Våra vänner, du, kom igen, konen. Ge oss tur, frid och fröjd. Det var här vi dog innan. Oh, please. Jag kan inte svänga. Nej, buncha inte upp på mig. Lasern, kom igen. What the f... Till målet! Gjorde vi det där? Det där är helt sjukt. Vi kom på 9000 plats. Men det är helt lugnt. För det där var den bästa vinsten hittills. Och nästa bana blir Tom's Froggy. Okej, då kan jag inte det sista kapitlet. Så jag vill bara se vad det här kapitlet handlar om innan jag kör igång. Okej, här såg det så här. The Glory Gauntlet. Kolla på den där bilden bara. Älvor som täcker upp varenda kvadratmeter. Sponsoren av Gas & Glory har skapat 8 utmaningar just för dig. Här kommer du verkligen få visa dina skills. Är du redo? Gissa om jag är. Oh, så det är YouTubers banor. Det här är coolt, hörni. Så vi börjar med Tom's Froggy-bana.
Jag vet inte vem det är, men jag antar att det är någon youtuber eller något. Allt du behöver göra är att åka över vägen och floden. Hur svårt kan det vara? Hörru du, det kan vara otroligt svårt. Okej, då kör vi väl igång då. Vilka kan vi välja på? Då vet ni vem vi väljer. Åh, oh, såklart inte. Vi väljer väl John och Jimmy då, hörni. Då kör vi igång med dem då, hörni. Vi har fortfarande konen på oss. Hallå? Det är publik runt oss. Dock är det freaking pappersmänniskor. Okej, okay. Då kör vi väl ner här. Oh my god, här har vi vägen att snacka om. Vi ska bara ta oss över den, det är hur lätt som helst, kolla. Om ni säger att vi inte är legendariska, då har ni fel. Oh my god, okej, okay. Det jag precis sa kan vara fel. Vi måste bara ta oss över här, det är freaking crossy road. Please, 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 vart kommer de? Vart kommer de? Över direkt. Det är efter rätt, va? Jag kan inte rimma. Oh my god. Den är mitt där. Wrecking ballsen. Skit i dem. Bara kör. Alltså. Nu hoppas jag att ni förstår hur legendariska vi är här. Okej, men nu är det dags att åka över en till väg. Vadå? Det är inte svårt överhuvudtaget. Vi kanske borde valt en hjälm istället för den här konen. Men vad kan man göra, hörni? Nu kör vi. Ingen dubbeltänkning. Det kanske var dumt. Kör. Och hörni, jag kommer inte ens kolla. Så freaking legendariska är vi. Jag vet att vi kan göra det. Bara lyssna. Den där kändes precis som 3D. Fokusera på målet. Det är så du vinner. Kolla. Glid. Zigzag. Och där har vi det. Målet är precis där framme. Vad behöver vi ha? Men du skojar. En till flod som inte ens är en flod. Det är någon freaking lava grej. Okej, kom igen. Åk rakt över. Och så åker vi rakt över. Det var gift. Här har vi en. Och så kör vi över till det nästa direkt. Och sen tar vi det lugnt. Okej, upp på den här. Och så väntar vi på nästa som kommer här. Precis här, kom igen. Sådär. Och så kollar vi när nästa kommer. Den kommer precis här, hörni. Så kör vi på den. Vart kommer nästa? Den kommer precis här. Jag kan inte se någonting. Okej. Kom igen. Så. Kör. Kom igen. Om vi dör just nu, då ger jag upp. Kom igen, kör på den här jäken. Det fanns en klok. Den vi klarade ändå. Och vi fick en prestation. Tom's Hero. Och nu kom vi nästan på 10 000:e platsen. Nästa bana. Okej, den här banan heter A Ridiculous. Jag antar att YouTuben heter Simply Ridiculous. Har aldrig hört talas om det. Jag antar att vi kör ändå, hörni. Så får vi se om det här verkligen är en utmaning. Utmaning, vad fan ska det här betyda? Och vi kan bara vilja John och Jimmy. Så jag antar att vi gör det, hörni. Och nu är det dags att åka under UFOs. Det är en bomb efter oss. Åker mellan lasarna. Nej. Jimmy, varför är konen så stor? Det blir bara större och större efter varje UFO. Vad är det för skit? Åker mellan alla. Vi lever. Det gör inte vårat ben, men det gör vårat huvud. Åk. Det är en liten grejer. Det är en liten grejer av metall. Men vi överlever dem. Och så går vi runt här. Vi leviterade precis. Hur går det här till? Jimmy, det här kan vara dina sista moment. Det var det. Jag hann inte ens färdigställa meningen. Aj. Oh my god. Please. Nej. Wow, det var en bomb rakt där, ja. Tjenare på dig. Vad fin dag det var idag. Och det var det inte för Jimmy. Please. Okej, ta den. Var du ser på den? Där uppe! Vi har den. Tack för det. Men vi fortsätter utan en arm. Vi bara fortsätter. Aj! Okej, vi försöker igen, hörni. Vi ska igenom en freaking laserhinder. Gör vi en freaking Mr. Beast-video, eller? Kom igen, runt här. Och så kör vi runt där. Och vi är så freaking legendariska, det är helt sjukt. Så kör vi runt de här lasrarna. Vi behöver inte stoppa. Genom de här. De där kommer definitivt döda oss. Ta det lugnt. Sådär, Jimmy, nu är det dags att hålla i sig. Eller inte. Vi är ju legendariska, vi råkade precis knocka ner den där väggen. Och det kanske inte var det bästa. What the freak. Det här är på riktigt en freaking skräckrum. Bara ta det härifrån. Oh, det är som ett rutnät, snälla var i rutan. Jag var i rutan. Och här framme i hålet. Segra. You are greatness incarnate. What? Och jag råkade starta nästa precis. A Sasquatch. Vad fan ska jag göra Bigfoot här? Vi kan ha en freaking unicorn nu. Jag tror jag kommer välja det. Och vi kan bara välja på John och Jimmy. Och det bollar precis framför våra ansikten. What the freak, det kommer en regnbåge bakom oss. Okej, kör om det där. Och så tar vi oss upp här. Det här ser inte härligt ut. Ingenting. De bara står där och stirrar. Okej, kom igen, kör. What the freak?
Den skjuter på riktigt bajs på oss. Åk runt från den där skiten. Literally. Okej, upp här, runt här. Det är trä. Det är massor med snurrande trä just nu. Kolla flippen, kolla flippen, kolla flippspelet. Kolla flippspel. Landa. Okej, försök nummer två. Vänta på den och så kör du direkt efter. Kom igen. Så där ska det se ut. Okej, vänta. Kör direkt efter. Kör direkt efter. Please. Okej, och bara kör. Perfekt timing. Och en checkpoint fick vi efter den. Åh nej. Hörrni, det här kan vara en dålig timing. Det var det inte. Okej, is. En likadan fast med is. Det här är ju plågeri. Det här är på riktigt plågeri. Fast inte för oss hörrni. Åh nej. Åh nej. Gör inte så här mot. Aj. Det är kallt. Det är kallt om fötterna. Kom igen. Runt här. Så ja. Och så runt den här. Så ja. Det är så det ska se. Kanon. Nej, det är bajs igen. Håll dig längst emot här. Det är våran taktik. Och det verkar funka. Dutta på gaspedalen. Dutta på gaspedalen. Det är så du gör. Det funkade typ. Kom igen. Från sida till sida. Från sida till sida. Kom igen. Från sida till sida. Där har vi det. Sida till sida taktiken har aldrig failat mig. Kom igen, kör. Inte för jag har testat den tidigare. Kom igen, upp här. Vart ska vi? What the freak? Här är det. Oh my god, in. Okej, ta det lunch. Åk runt här, håll in gas. Eller bromspedalen menar jag. Gaspedalen hade slutat åra i väl. Men vi fick checkpointen och ni. Då är det bara att åka emellan de här två. Och så är vi ju klara. Alltså, Bara kolla. Vad gör jag? Sasquatch Hunter. Bigfoot. Och vi kom till 348 plats. Okej, jag tycker att vi kör en till bana innan vi slutar det här. Och det blir en Aussie. Så jag tror att det är någon YouTuber från Australien som det här är. Dock vet jag inte vem direkt så. Ja. Men vi kanske kan märka det i den här banan. Vi kan köra med Earl som en avslutning. Förstår ni vilken begåvning det här är? Nu kör vi. Jag glömde att byta från unicorn-grejen. Det kanske ger oss ur. Det är freaking kängrusar här. Okej, vi lämnar ett litet blodspår efter oss. Då vet vi i alla fall vart vi har åkt och inte. Rakt in i pelarna. Okej, rakt emellan här. Oh my god. Och så kör vi runt. Kolla på Earl. Kolla på mannen Earl. Han är stoppbar. Han kan inte stoppas. Han är en legendar. Kolla på han. Kolla på han kurva svingarna. Han kör över bergen. Han kör fram. Han når den här. Kom igen. Det finns ingen äkta checkpoint på en mils avstånd. Sladda, och zigzag. Kom igen. Inte ens en checkpoint igen. Oh, vi måste hoppa här. Kolla nu, kolla på flippen. Earl, han är ruthless. Oh. Jäklar vad vi studsar. Vi driftar lite dit, det kan man aldrig tacka nej till. Vi verkar få lite extra boost av det, så det tackar jag inte nej för. Använd boosten nu. Akta stenen. Och så kör vi runt här. Där är vi till. Att vi inte är döda av det där. Please. Hur många såna här ska det finnas? Kör. Men herre min gud. Vad är det här för bak? Tänk inte ens på det. Vi kan klara det hur freaking lätt som helst. Upp hit. Bort hit. Jag kommer aldrig komma så här långt igen. Så gör så bra du kan. Dra. Ni ser vad det där är. Det är målet. Vi kan inte förlora nu. Nej, vi ska in i en vägg. Ta det. Där har vi den. Okej, då kommer jag bara dra tillbaka till menyn. Och så ska vi se vad vi har för bana att dela med nästa episoden. Då kommer vi få köra en annoying challenge. Den där känner jag igen, annoying orange. Men nu tar vi det nästa episoden. Och för nu tycker jag att vi backar tillbaks till menyn. Snacka om att det här har blivit en episk episod. Vänta, jag har ingen musik. Där har vi det, här har vi ännu en till episod av Guts and Glory. Det här spelet är så otroligt kul alltså. Den här episoden innehåller blod, svett och tårar, alla tre av dem. Och jag hoppas verkligen att ni njöt lika mycket av att se på den här episoden som det var kul för mig att spela det här spelet. Och hörni, om ni vill se mer av det här spelet på min kanal så tror jag redan ni vet vad ni ska göra. Då får ni jättegärna lämna en like eftersom det stöttar mig otroligt mycket. Och det visar att ni vill se mer av det här spelet. Då kommer jag troligen spela mer av det här spelet ändå eftersom det här spelet är så freaking legendariskt. Åh, jag är så otroligt svettig, men nu är det över hörni. Och därför försvann musiken med. Perfekt avslut. Men okej, hörni, om ni vill se mer av det här spelet på min kanal, då vet ni vad ni ska göra. Men okej, det var allt för den här videon. Jag har också kört lite med Guts and Glory. Om ni är lite nöjda och om ni vill se mer av det här spelet på min kanal, så får ni jättegärna lämna en like och skriv i kommentarsfältet om ni vill det. Så om ni definitivt kollar på den här videon, likea, kommentera eller prenumerera. Så ses vi hörni. Tja då.